Tanken i alla fall var ju att vi skulle kunna ge bort ett Nintendo Switch. Både så att ni kan vara med på våra, men vad orättvist, fredagsmys-streams och så vidare. Men också bara för, som ett stort tack för det här året. Förutom de här uppenbara grejerna, så att man behöver vara en följare på typ Twitch. Följa på YouTube och Instagram. Det är liksom ganska enkelt för folk att göra. Men så vill jag också att den som vill vara med och tävla ska skapa någonting. Det kan vara någon typ av overlay till streamen. Den här är en ram. Det här är en overlay. Det här är en overlay. Ja, ni fattar. Overlay. Det kan vara alerts. Så att det kan ju vara till exempel... Inte att jag har den här Twitch-katten som dyker upp. Ja. Eller en emote. Camboarder, precis. Däremot så vill jag att om man vill vara med och tävla och skapa en sån, så gärna behålla färgtemat och den känsla jag har nu, som är lite sådär, lite rosa och lite moln och lite trevligt och sådär. Ja, så att man inte liksom kör, ni vet, typ såhär, åh, hon ska se ut som en vampyr, det bara droppa blod från kanterna. Ja, men alltså, ni förstår. Och det här kommer vi göra en röstning i Discord. Så att man kan lägga ut, och grejen är så här, det kan ju handla om att jag har veto. För om någon lägger ut och vi röstar och folk röstar bara för att vara kul. Någon kanske lägger ut och säger, men jag vill att när hon får en follow så dyker upp en snopp på skärmen. Ja, då kan jag dra min veto och bara nej, det här ni har röstat fram kommer jag inte att acceptera. För det finns alltid någon tjomme som ska göra det för kul. Alltså så, ja. Men annars så kommer det vara en egen flik i Discord där man kan få lägga ut sin, vad ska man säga, idé. Så där rök min idé. Det kan också vara, känner man så här, jag är väldigt dålig på att skapa. Det är helt okej att göra en moodboard. Alltså där man liksom är så här, ja men jag tänker mig att det skulle kunna se ut så här med de här färgerna, typ de här alertsen. Alltså vet ni hur en moodboard ser ut, eller ska jag visa så att ni förstår vad jag menar? Jag förstår, man kan inte, det behöver inte handla om att man är talanglös. Det kanske bara är att man har inte verktygen för att skapa, men man har en jättebra idé. Då vill jag att den ska komma fram också. Jag ska se, moodboard. En moodboard är ju typ någonting sånt här som ska fånga en känsla. Att, ja, men vi kanske vill ha tema växter och de här färgerna liksom. Eller men så här, det ska vara lite, ja, ni förstår. Så att det är helt okej att skapa en moodboard med idéer och tankar. Och typ hur alerts skulle kunna vara, det skulle kunna vara för tema och så vidare och så vidare. Ja, det ska vara precis, det ska vara till streamen. Egentligen, det blir ju som till YouTube också, för att jag kommer kunna använda typ, säg om det är overlays och sånt, då kommer ju färgtemat vara ungefär samma. Nej, men så att man ska följa mig på mina sociala medier. Den är ju lättast för alla. Men och sen skapa någonting av det. Alert, emote, overlay. Sådär då. Och som sagt, röstning sker sen i Discord. Men jag har veto. Men du kan fota den, Vilma. Du kan fota och lägga ut. Så att man måste inte kunna rita på dator. Det är helt okej. Jag tänker mig att ett paket är väl rimligt. Kanske. Så att man gör ett bidrag. Är det så nu att man känner att jag vill skapa allt. Gör det som ett paket i så fall. Men så att det blir lättast att hålla ordning på. Det här har den personen gjort. Det här har den personen gjort. Lite så då. Och så sen hitta ett datum i mars då. För då bestämmer vi det. Att vi håller på till mars. Och man ska inte alls känna att så här, det här återigen då. Men så, nej, men som sa, jag är talanglös. Att man behöver inte, alltså återigen. Det behöver inte vara att man måste kunna grafisk design på datorn. Inte alls. Utan man kanske har en sjukt bra idé på hur någonting ska se ut. Som jag kanske bara råälskar. Och sen är det upp till mig i så fall att lösa det. Och om det nu är så att folk bara, yes, det här tycker jag verkligen att de ska göra. Ja, men bra. Och det är bara för att jag tänker att vi ska få någon form av uppdatering på liksom allting. Det går ju att anlita en person också om det är så att man inte kan göra det själv. Så att rita på ett papper,
skriv ut vilken färgkod till exempel, och så skicka ett foto liksom på i Discord. Så. Bidraget som man postar om man inte vinner, äger du fortfarande rättigheterna till det? Nej, det skulle jag inte säga är fair. Det tycker jag inte. Så att det är därför kan det vara bra om man kanske, alltså jag skulle ju aldrig sno någonting i vilket fall, om det är så att man behöver skicka en zip-fil, men jag skulle rekommendera att inte göra det så att ingen annan snor det, utan försök i så fall ta en screenshot på, förstår ni vad jag menar, så man kan lägga upp det. Jag däremot, den som vinner, då äger rättigheterna till det. Låter det fair? Om man inte kan rita, nej men alltså man kan alltid förklara, och jag måste tänka, om man har en bra idé, så som sagt, gör en moodboard i så fall, och förklara typ hur man tänker. Det går ju att ta inspiration från andra. Alltså typ, ja men typ så här tänker jag alertsen, och så kan man då välja med de här färgerna och så skapar ett moodboard. Så man måste inte kunna rita.